I'm Nash Taya. Day! Day! I'm Nash Taya. Day! Vad ska vi göra? Nej! Annars tar vi dig! Men... Därför tar den på i alla fall. Så Hugo syns på filmen kanske? Jag ser ju på filmen nu. Annars tar vi dig! Bamspring! Oj! Kolla! Jag vill bilda! Blåsa! Oj, hela ögonen. Jag vill göra en pisa. Ja, men. Där gör man. Tar vi dörr. Där gör man en pisa. Snyggt, kan du tejpa nu? Om du tejpar kan du göra det.